Akta lida, det kan gå så spöt kan gå sönder. En till! Vad fan? Han är i ett stim. Han är proffs den här killen. Ja, ta upp den i tafsen. Den är inte så stor. Akta så att du får tafsen krok på i den. fingret. Kroken på den. Det där lolligt och kokta lagbogen. Ja, Inom loppet av 5 minuter. Vill du säga några ord? Jag hann inte andas riktigt förrän jag fick en till liksom. Det känns... Ja, vad ska jag säga? Kan du säga vikten? Den här känns faktiskt som om det skulle vara en 2,1 ungefär. 2,1. 2,3 tror jag den ligger på. Vi ska se då. Tack för att du får hjälp med att kroka av. Köp kommer. Måste bara... Är det tassar i divan? Spara. Så. Jag hann ju knappt slänga i det för innan tog den. Jag tror man kan säga så här. Jag har spräckt min nolla med råge. Du ska ta med den, va? Ja, det är ungefär ofilera lite. Jag ska ge bort dem här idag. Oj, akta. Håll i. Han är aggressiv, men jag är farligare. Släng inte i det, jag får en till. Ja, vad sa du på vikten? Vikten för den här, det känns faktiskt som den 2,1 ungefär. 2,1. 1,9 till 2,1. Men om vi säger 2,1. 1,54.